Tja, jag heter Petter. Jag ska vara med i Ge tillbaka. Det ska vara en aktion nere i Hjällbo i Göteborg. Jag kommer närvara och vara där och kommer även bidra med några grejer som vi ska aktionera ut. Frågan är, tänker du vara där och tänker du vara med?